One, two, three, four, five, six. Nice. John Blue Exas med Sampe och välkomna ska ni. Jag kan inte säga mitt namn. John Blue Exas med Sampe och välkomna ska ni till en ny video. Idag är vi inne på YouTube. Vad fan gör vi här? Svar på Joakim Lundell. Vad är det här för något? Tjena och välkommen till en ny video. Tack så mycket, nu går jag härifrån. I alla fall, vi ska gå in på Google. Vi ska gå in på Google och idag ska jag kolla på quiz som ni har gjort till mig. Och för er som inte vet vad quiz är, det är så här en hemsida typ. Eller alltså, själva så här quizgrejen, det är så här en frågesportgrej så här. Så jag såg att det är jättemånga som gjort så här frågesportgrejer om mig. Det är skitkul. Jag minns jag gjorde en sån här video för typ ett halvår sedan. Och jag har inte gjort dem mer efter det. Och då bad jag göra så här quiz om mig. Och jag har inte kollat in dem än. Det tog mig typ ett halvår att göra det. Så vi ska göra det nu, vi ska inte kolla in alla. Men vi ska kolla in dem många helt enkelt. Om du har till sina videor där jag kollar igenom med era quiz, like den här videon, prenumerera och kommentera det. Och sen kan ni jättegärna göra quizar om mig. Jag lämnar en länk i beskrivningen. Sampe V2 quiz där. Där har vi det helt enkelt. King. Bickan. Då kommer det fram jättemånga quizar ni ser här. Så det är... Ja, jag tänkte ta den här högst upp då. Börja med den. Så när började... Oh jävlar. 1912 personer med den här. Har gjort den här quizen. Jag tror jag har gjort den här. Jag kanske gjort den här i min förra video. Nej, eller? Jag har ingen aning. När började Sampe V2 med sin YouTube-kanal? 4 mars. Jag tror det var 5 mars. Okej, det är 4 mars. Vad betyder lägge? Legend. Skog. Vem började med trenden hashtag god jul? Sampe V2. Vi kan inte ranka Sampe V2 på... Okej, jag har ingenting av det här. Okej, den här är jättegammal nu. Vad var hans... 5000% skrika hype. Va? Det var ingenting av det här. Va? Aha, okej, det där var konstigt. Okej, men vi går långt bak. Vi går så här långt bak här. Okej, så här mycket fanns inte. Vi tar sida 2 helt enkelt. Så då tar vi en den här quizen. Vi bara tar en random. Hur gammal är Samuel? Jag är 17 år. Det är 44 personer. Men dock så jag fyllde 17 för 2 månader sedan. Så det här kan ha varit en gammal quiz. Och då kan jag ha varit 16. Men vi tar 17. Vilken stad bor Samuel i? Stockholm. Vilket år började Samuel med YouTube? 2012. Vi kan ranka Sandra på Let's Go. Okej, alltså jag vet inte, det är det jag menar. Alltså, jag D-rankar ju rankar hela tiden. Ja, rankar jag inte, jag D-rankar bara. Men nu är jag i alla fall Supreme. Är som en legge? Ja, det är klart som fan. Oj. Det där gick verkligen inte bra. Den här låter nice. Hur stort huvud har Sampe mellan sak V2? 3 cm, 40 cm. Är jag nog 3? Är han cool med K eller C? K. Är han en kille? Nej. Har han en penna hemma? Nej, jag har ingen penna hemma. Är han bra på Let's Go? Nej, det är han inte. Usch, ja, jag hade ändå 2 rätt alltså. Vad fan var det där för frågor? Är Sampe legge? Nej. Ja, värsta kingen fan. Vem är Sampe? Den tar vi. Vad betyder legge? Legend. Har han varit på Globen och ses? Ja, då ja. Gamle Sampe, år 2016. Jaha. 12. Det är nog 12 tror jag. Har han dragit upp och ses? Jag delar hype. Oh, vad fan är det här? Hey, jag fick fan 5 av 7 och jag bara trollade lite. Nice. Åh jävla, åh nej, vilken trolleriare. Åh nej. Sampe V2 quiz, 100% legit XD. Vem är Sampe V2? Ingen aning. Gillar han mig? Kossan Ola. Absolut. Är Sampe V2 cool? Vem är Sampe V2? Sampes morse, det måste vara den där. Är Sampe V2 svensk? Ja, vet inte fan. Okej, okay, fy fan vad dåligt gick på den här. Den har trolleri alltså. Var bor inte Sampe V2? Jag bor inte någonstans av det här. Men aha, okej. Okay. Vad fan är det här? Varför klipper Sampe V2 inte? Han är smart, han är dum. Vilken är den bästa ranken jag varit i? Du varit? Alltså du som gjort den här quizen eller va? Ja, Global Elite eller va? Är Sampe V2 boostad på CS? Ja det är han. Varför är Sampe V2 boostad? Han är streamer så han får igen. Han fuskar, ja jag fuskar. Vem fyller år den 13 januari? Carl. Vilket ord använder man? Legge legend? Ja, legge. Legge är inget ord. Varför använder man inget D i god jul enligt Sampe V2? Han vet inte om man stavar, han bor nära Stockholm. Kul, mobba. Vilken spelar Sampe V2 mest på sin kanal? Jag kan inte snacka. Cisco! Går Sampe V2 skolan? Ja! Vilken är Sampe V2? Okej. Här är jag nog Supreme. Vad säger Sampe V2 att du blir om du premier på hans YouTube? King, legend, lege. Lege! Gillar Sampe V2 Ludse? Nej. Nej! Du kan inte ett skit om Sampe V2. Okej, jag gillar Ludde. Jag vet inte varför jag tog det i slutet. Sampe V2, svår quiz. Oh shit, dude. Vad gillar Sampe V2 att äta på en härlig fredag? Kyckling och pasta, det stämmer bra. Vad gillar Sampe V2 att dricka på en härlig fredag? C-vitamin, proteinshake, Coca-Cola, juice, Fanta, C-vitamin.
Det kan vara proteinshake också, men jag tar inte proteinshake. Så ja, vad är det exempel du tar med? Sommar eller vinter? Sommar. När vi exempelvis tog ett årskort på gymmet första gången. När det var jul. När skapade samarbete och sin YouTube? Ja, 4 mars. Vänta, va? Oj, jag tog 2012. Eller va? När började min kanal? Var det 2013 kanske? Åh, det var 2013. Jag går och säger till alla att jag började 2012. Oj då. 4 mars. Gå igen. Hur många visningar får samarbete per månad? När var den här quizen gjord? Men vad fan är det här? Jaha, vi tar den då. När blev Sampe Twitch partner? Ja, men vad fan. Nu vet inte jag. Vänta. Jag tror det är 4 månader sedan. Ja, det borde vara 4 månader sedan. För det här var januari någon gång, tror jag, när jag gjorde den här. När kom den senaste Minecraft-videon från V2? Ett år sedan måste det ha varit. Ja, ett år sedan. Nej, ja, okej, vi hade 2 fel. Jag menar, ja, den var rätt svår, alltså, helt ärligt. Den var svår, som man sa. Vi ska testa på populära grejer här. Vi ska göra det. Vilken kille passar dig? Det ser roligt. Vi testar den. Vad har du för intresse? Idrotta är det bästa som finns. Ut och shoppa. Vad med kompisar? Plugga så jag inte får IG. Jag gillar ingenting av det här. Vad klickar man då? Jag vill spela CSGO. Nej, men vi tar den här då. Fast idrotta, eller alltså såhär, gymma, idrotta låter jag töntigt typ. Eller? Nej, var med kompisar då? Vad ska en kille ha för... Det här är för tjejer. Okej, vi gör det ändå. Vad ska en kille ha för personer? Smart måste han vara. Vill inte vara med en som är dum i huvudet. Som tränar vill kunna ta på hans magrutor. En som mycket pengar. Han måste vara snygg. Okej, vänta. Nu låtsas det som att vi är en brud då. Och ska göra det här. Om jag hade varit en brud. Eller om man tänker så här, vad vill... Ja. Jag tar nog den där. Vi tar den här. För tänk om du är dum i huvudet. Men du har abs. Och du har cash. Och han är snygg. Man är fortfarande dum i huvudet. Då skulle du tröttna också. Ta den. Hur ska en kille se ut enligt dig? Musklig är det heta som finns. Jag tycker glasögon är gulligt. Bakåtslickat hår tycker jag är lite fränt. Jag bryr mig inte så mycket. Bara han tänker på hans utseende. Alltså, vem fan är det som har gjort de här frågorna? Och det är 80 000 personer som har varit med här. Alltså, det är... Ja, okej. Okay. Så man har bakåtstickat hår, då har man 10 av 10. Alltså, du skiter i hur man ser. Bara man har bakåtstickat hår. Vi tar den bara för det. Det blir skitkul. Vad gör han helst på helgerna? Party baby! Jag må plugga tills på måndag på gymmet. Ute på stan och träffa kompisar. Fan, det är det. Alltså, vi tar på gymmet bara. Vi gör det bara. Vad ska ni ha gemensamt? Båda måste älska att dra och shoppa varje dag. Träna, för vi vill inte vara överviktiga. Smart. Tänka på vårt utseende. Alltså, vad fan är det här för frågor? Ja, smart sa vi där då. Hur ska han klä sig om du fick bestämma? Vad tajt det är så man kan se hans manliga kropp. Vad fan är det här? Jag orkar inte läsa ens. Hans kompisar är ju viktigt. Du kommer ju träffa dem. Så hur ska de vara? Fjortisar är ju gulliga. De ska också vara muskliga. Alltså, va? Utseende är ju viktigt för alla. Jag bryr mig inte. Bara de är smarta och snälla. Ja, okej, vi tar den där. Vad skulle du vilja åka på en romantisk dejt med honom? På en fotbollsplan när det är mörkt och tända lite ljus. Och hem till honom och träffa hans föräldrar. Vänliga föräldrar, okej. Till en dyr restaurang. En dyr. Det går inte att dra till Donken liksom. På en picknick är gulligt. Vi tar en dyr restaurang då. Åh jävlar. Oj nej. Alltså, tror ingen kille passar för dig. Hahaha. Nej, jag tror inte heller. Alltså, en. Vad fan fick jag rätt på? Vem är du i klassen? Den kan vara nice. Jag är ju fan. Vänta, jag är ju fan ingenting av det här. Jag typ brukar lägga mig och sova. Eller typ håller på med datorn typ. Eller dra till Hemköp. Finns inte det här? Det här är, alltså, är det här för typ så att de som går i ettan typ liksom? Han går typ i ettan kanske. Ja, men då tar jag att jag alltid själv då. Hur många vänner har du på Facebook? Jag får inte ha det för mina föräldrar. Nej, men 200-250 tar vi. Vad går du på? Ingenting. Vilken hemsida är du mest inne på? Av de här så är det ju Facebook så. Om du fick önska dig vad som helst i världen, vad skulle det vara? Pokémon-kort? Vad fan är det här? Minecraft-bok. Ett liv. Vi tar ett liv. Ett liv. Du är töntarnas tönt. Du har inga vänner alls och alla undviker dig. Peppe-bilden. Är du en idiot? Den här ska vi testa. Vad är 1+1=2? Vad heter häst på engelska? Horse. Vad är mitt favoritnummer? 1. Hur hög IQ har du? Över 100. Är du dum i huvudet? Klicka på ditt svar och sen får vi se om det stämmer. Ja. Du är så jävla dum i huvudet. Inte en riktigt rolig hemsida. Jag bara kom in på den helt random. Och så var det någon som hade skrivit om mig här. Och det såg lite roligt här. Jag vet inte vem det var som hade skrivit det här. Men det såg så här. Sampe V2 eller Samuel. Som han egentligen heter. Och han är 16 år gammal. Sampe startade sin YouTube-kanal 5 mars 2013.
Jag startar den fjärde. Han fick sitt genombrott sommaren 2016. Sampe spelar med CSGO och vloggar. Han gymmar väldigt mycket och har jättestora biceps. Hans dag ser oftast ut så här. Först skola sen gym. Efter gymmet streamar han CSGO på Twitch. 2014 var han ganska spinkig. Sen fick han årskort på ett gym. Och nu är han väldigt vältränad. Aj. Den där. Du skrev att du är 16. 21 februari. Då var jag fan 16. Tja. Jag vet inte vad jag tänkte med. Så jag och Sakten har allt för den här videon. Men ni får jättegärna göra quiz om mig. Och ha inte bara så här, hur mycket subs har Sampe på YouTube, vad lägger Sampe på YouTube, vilken rank är Sampe på Global. Ta jättegärna lite så här, andra frågor med. Sådana här lite svårare grejer. Det kan bli riktigt kul. Så kommer jag att testa dem i någon annan video eller någon stream eller någonting. Gör jättegärna det vore jävligt kul. Jag kommer länka hemsidan i beskrivningen om ni testar. Det var allt för mig. Hoppas ni diggade videon. Så hörs vi i nästa video. Glöm inte att följa mig på Instagram. Sampe vet jag heter där. Like alla mina bilder så får du en bicka mig. Peace out.